Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Ja. Och idag så ska vi göra det vi gjorde i förra videon. Ja, exakt, det blir det. Och men så här är det. Jag kan inte hitta på något typiska killgrejer. För så grejen att allt det jag har skrivit kan ju likväl en tjej köpa. Ja, ja, men såklart jag kan det. Alla kan köpa vad fan de vill. Så det här är en typisk stereotypisk video, men vi vill bara uppmärksamma er på att vi är fullt medvetna om att det inte bara är killar som köper såna här saker. Jag är ett feminin av mig. Jo, men jag är det. Jag är feminin av mig. Ja, I like it. Första typisk killgrej. Gillette Mach 5 Fusion Pro Glide heter den. En sån då. Alltså jag tänker på typ vad en rakhyvel kostar för en tjej. Alltså de här har verkligen fucking monopol på den manliga rakbladsmarknaden. Okej, så här är typ det bästa man. Men det här är typ så här, va, anpassat för manlig hud. Man bara okej. Som att du lurar mig med det. Okej. 2, 3, 99. Nej. Skojar du? Sucker. What? 99 spänn. Det är helt sjukt. Jag blev våra rakhyvlar kostar upp 300 spänn. Vad har ni för jävla grejer då? Driver du med mig? Nej, det där kostar 99. På vissa ställen 149, men skitsamma. Kotech, en borrsats. Och om det är någon som känner mig, som ser mig hålla upp den här nu, då kommer de skratta. För att det här är inte en typisk grej som jag köper. Men för att vara stereotypisk, det här är en typisk manlig grej. En borrsats. Okej, men man får ju en del. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 stycken. Jag kunde ha läst det här, men ja. Okay. Klara, färdiga, kör! 149. Fan, är det så billigt? Man kan tro det, men Kotech. Jag tror att allt är dyrt. Ja, jag vet, men nu kan jag säga, jag tror Kotech är ett skitmärke. Det finns ju typ Bosch och typ massa andra manliga märken. Machokulturen, ja. Overwatch. Ja, det spelet. Spel. Men till PC har jag kollat. Eller de är nog samma till alla. Men vi, det där är Overwatch till PC. Det där är egentligen till PS4. Men det är till PC som jag efterfrågar. Okej, till PC. Ja. Men det här är bara för att illustrera. Vänta, hur stort, alltså, hur länge kan man spela det där spelet? Hur länge man vill, babe. Okej, okay, så det är ett online-spel. Det är ett online-spel, ja. Du är väldigt söt, babe, vet du det? Jag vet. Det här, varför jag typ utgår ifrån, men jag vet inte. Det här, så här är det att leva med Christian. Var får den? Yeah. Du har säkert lämnat det på ditt rum. Så här är det att leva med Christian, mitt i allt. Men vart var det? Jag hade ju det nyss. Någon har snott den. Alltså, då har du snott den, Anna. Jag har inte snott din jävla penna. Kan du kolla då, för den ligger. Fan vad jag vill hitta den där pennan. Ja, vi ska ju. Där är den, alltså Christian på riktigt. Här. Okej, okay. Vad bra. Overwatch. 2, 3, 39,9 euro. Så det är ungefär 400, men du är långt ifrån. Men jag tänker att Sims-spel kostar ju 600 av det första liksom spelet. Men du ska få ett halvt rätt, för jag tror att det där är mer närmare vad det kostar på PS4. På PS4, 539. Men jag efterfrågade PC. Och så här är det, babe. Spelen är alltid dyrare på konsol, för det är så de tjänar pengar. Okej, okay, babe. Okej, okay. Nästa. En PS4-dosa. Dämpa den. Jag vet att de, jag vet ungefär vad de kostar, men jag vet inte vad en PS4-dosa kostar. 1, 2, 3. Var ganska nära. Fan! 550 spänn. De är svindyra. Jag vet, alltså, det de är. Jag tänkte gissa på 499, men sen så bara nej, alltså jag måste ta mitt emellan, för jag hamnar alltid så jävla långt ifrån. Och så nu hamnar jag ännu långt ifrån. Switchdoser, en switchdosa. Gud, jag kollade ju upp det där. Varför då? För jag satt och kollade om du ville ha en Nintendo Switch-spel. Jag vet inte. Men du kommer bli så jävla förvånad. Nej, säg inte så, då byter jag. Nej, men kör, det vill jag vet. 849. Det är lite olika beroende på vilken färg. Okej. Okay. Alltså du vet, de här är så jävla dyra. På Mediamarkt kostar de 850 eller 849. Det är helt stört. Sjukaste jag har. Ja, den där är ju... Dock är de jävligt bra. De är fett bra, de är ju fett bra. De är ju rörelsekänsliga och de, det är ju en cool grej. 10 stycken profilkondomer. Men Christian. 70 spänn. Jaha, men det var ju bra. Ja, men jag trodde att det skulle vara ännu dyrare. Kanske dyr potato, men det skiter jag. Okej, pass på mig! Nu smatta. Razer är ju liksom märkesgrejer. Babe, du kommer skratta, men var är min penna där? Okej. 1, 2, 3. 249. Men vad fan? Fan, babe, du har inte koll på sådana här. Nej, vad fan ska jag...
för? Body Science Whey 100 protein. Proteinpulver alltså. Men driver du? Men Anna, 1 kilo 900 spänn, det får du typ 5 kilo för. Jaså? Men ni lever ju billigt, det är det. Jag tror fan att ni lever lika dyrt som mig, men ni lever ju fan billigt. Bam! Vax. Exakt den här också. Alla killar som har den. Är det bara minst uppfattning, men eller har alla killar verkligen? Men alla har typ den. Ja, klar. 159. Oh! Ja! Den får du fältre. Men det är för att det är lite besläktat med skönhet, tror jag. Ja, men ändå. Och då hade du lite koll. Hur tänkte du? Nej, men jag tänkte antingen 70. Jag tänkte först så här 79. Sen bara nej, alltså så billigt kan det fan mig inte vara. Nej, det där var ju spot on. Okej, okay, då är det sista. Den här borde du kunna. CSGO på Steam. Vad kostar det? Ja, det borde jag kunna. Vadå på CSGO på, vad? Va? CSGO? Okej. Okay. Man köper det på Steam. Alltså du kan köpa vad fan det på Steam. Är Steam? Steam är en plattform där man köper spel. Är det som Origin? Så. Ja, där du köper Sims. Ja, ja, exakt samma. Okej, okay, nu är vi med. Fast det är EA Sports, det här är Steams egna. Och CSGO, CSGO är alltså, får tänka lite grann så här. Om man får säga så här, alla som ser det här klippet vet vad CSGO är. Det är liksom det är liksom det mest populära spelet. Okej, okay, men som kan man spela det hur länge som helst? Man kan spela det hur länge som helst. Det tar aldrig slut. Så titta! Okej, ska vi köra? 13,99 euro. Det borde kosta 79 kronor, för hade alla som liksom fuskade på CS och blev bannad inte orkat köpa ett nytt. Nu köper har ju typ varje person 3-4 CS-konton för att det är så billigt. Kostar typ 140 spänn. Alltså jag har lagt ner alltså tusentals pengar på Sims. Ja, alltså Sims, där snackar vi. Fan vad de kramar ju pengar på det alltså. Alltså det känns ändå som att saker och ting är dyrare för er. Ja. Saker som ni gillar, det är mer känslomässig koppling till er. Så ni känner att ni måste betala oavsett pris. Men alltså, vi killar vi mer så här. Ja, om inte en rak den här kostar 150 eller 99, då köper vi den inte. Nej, precis, för ni kan gå orakade medan vi enligt samhället inte får gå orakade, så därför älskar män. Hata män. Okej, okay, ja, men det här var kul. Ja, jag hade en. Du hade ett. Men du var ändå väldigt duktig, babe. Och jag tycker du är väldigt fin idag. Tack. Vem blev dyrast? Tjejer eller killar, enligt din åsikt? Jag tycker tjejer. Jag tycker också tjejer. Och om ni inte vill missa fler klipp som oss, glöm inte att hit that subscription button. Boom. Doink. Vi ses i nästa klipp här nu. Puss och kram. Puss och kram. Förresten, vad tyckte ni om vår vlogg? Okej, hejdå. Bra, babe. Nu.